först be Kent Härstedt komma upp, riksdagsledamot för Socialdemokraterna, ledamot i utrikesutskottet. Varsågod. Och så vill vi också höra Karin Enström. Välkommen upp. Får du sitta där bredvid. Som också är riksdagsledamot, Moderaterna, ordförande i utrikesutskottet. Så kan du ta den där mikrofonen till dig där. Om vi börjar med dig, Karin. Hotspots 2012. Ja, först vill jag tacka för att ni ordnar det här seminariet, för det är det kan inte bli viktigare på att säga. Jag skulle nog vilja hålla med om i många av dem, både det som Johanna tog upp inledningsvis och sen det som är med i rapporten. Men det som, när det gäller hotspots, så kan vi säga, det visar också de mesta kartläggningen, att de flesta av konflikterna som finns, det är gamla konflikter som ibland ligger och ruvar ganska länge och sen kommer de upp igen. Och det är dominerat av inomstatliga konflikter. Och idag så, som den genomgång som Kristoffer gjorde här av en liten, ja, runt horisont, så kan man säga att på varje kontinent så finns det både gamla och kanske gryende konflikter som kan bli riktigt farliga och riktigt otrevliga. Det värsta, om man nu ska titta på värsta scenariet, kanske inte troligast scenariet, så är det ju alltså en riktigt dålig utveckling i Nordafrika och Mellanöstern, med ett ännu högre tryck på Iran är kanske det som skulle vara farligast för oss. Det kanske inte är det mest troliga, men om man nu ska titta på det värsta, respektive om vi skulle få en riktigt negativ utveckling i Afghanistan som spiller över i ännu högre grad på Pakistan och Indien. Det är också, tror jag, de värsta scenarierna som man kan se. Ja, tack också från mitt håll, för jag tycker det här är en väldigt spännande fråga att diskutera, och jag har engagerat mig genom åren lite grann i det här, för att det är lite frustrerande egentligen, för att det har inte saknats tillfällen då vi har fått signaler om att saker och ting håller på att gå fel, och det har inte heller saknats inbjudningar till Sverige att vara delaktig i att försöka så att säga bidra till att undanröja problem. Och jag kan blicka ganska långt tillbaka i tiden, tidigare regeringar också, där man inte riktigt har kunnat hörsamma, så att säga, förfrågningar till Sverige. Det här är en väldigt bred frågeställning, och när jag har tittat på de hotspots som man nämner här, så kan jag inte utan att eftersom jag precis kommer ifrån Ryssland, där jag har lett den svenska valövervakningen och här på morgonen också haft möte kring situationen i Ryssland. Så att det är en sån där situation som på riktigt nära håll kan eskalera. Vi vet att vi har inte haft ett rättvist val i Ryssland. Vi vet att det regerande partiet inte skulle få 49,5% om det var ett rättvist val, utan snarare 30-35%. Å andra sidan, ingen tydlig annan part som skulle kunna ta över makten i Ryssland. Om man skulle lämna över till andra sidan, så har vi nationalister med Zjirinovskij och vi har kommunister med Zhuganov och andra. Samtidigt började det koka i det ryska samhället på ett sätt som vi inte har sett tidigare. Så att när vi pratar om early warning, så handlar det om att kunna försöka tolka signaler där det kan bli sociala spänningar. När det skrivs här om södra Thailand, ja, det är ju ett gammalt problem. Det är ju ingen early warning, det är en late warning egentligen. När jag tittar på Thailand, så tänker jag på den stora sociala spänningen i hela det thailändska samhället. Där ungefär 100 människor dödades förra året i samband med ockupationen av centrala Bangkok. Det är vad vi kan titta framåt på, det riktigt stora. Man ska inte tona ner att flera tusen människor dör återkommande i södra delen av Thailand. Men det här är ju en konflikt som inte just av de orsakerna som finns i södra Thailand. För det är ju en självständighetsrörelse. Avslutningsvis vill jag ändå också inledningsvis säga att det har ju varit väldigt uppenbara möjligheter för Sverige tidigare att faktiskt bidra i olika konflikthanteringar. Jag kan inte annat än i dessa Nobelprisdagar nämna när konflikten i Aceh delvis hanterades med gerillaledare ute i Norsborg.
Men Sverige hade inte riktigt en förmåga att ta tag i den bollen, utan den skickades över till Helsingfors. Och sedan rattades en hel del av detta via Martti Ahtisaari, och det var väl en av de bidragande orsakerna till hans Nobelpris så småningom. Och här kommer till en av de saker jag kommer att nämna senare mer och mer, att vi saknar förmåga att vara delaktig i hantering av early warnings. Tack. Mm. Och Norge tog hand om Sri Lanka. Just det. Ja, det är där Helgesen som sitter på idén. Om vi nu då pratar, vi ser de här signalerna. Hur diskuteras det i riksdagen då liksom med att gå in early warning? Vi har ju ett ganska aktuellt exempel som du sa, Nordafrika. Alla ser det här potentiella hotet och helt plötsligt så ska man säga nej, men då ska de sköta sig själva. Hur diskuteras detta i utrikesutskottet och i riksdagen? I första hand så tror jag inte vi har sett det som ett problem, utan snarare som möjligheter. Att vi har ju sett det här på ett väldigt positivt sätt. Och det måste ju vara klart för oss. Ja, det är besvärligt att bygga demokrati. Det är besvärligt när stabiliteten rubbas. Men för oss så är det ju först otroligt positivt att människor reser sig och att vi får en start på en demokratiseringsprocess. Och då är det så att ja, då ökar risken för konflikter. Och vi har ju egen europeisk erfarenhet av att det tagit väldigt lång tid att bygga välfungerande demokratiska samhällen. Så att i första hand så tror jag inte jag sett det som en källa till konflikter. Däremot så att när vi har rörelser, när vi har förändringar, styrkeförhållanden både inom länder och mellan länder, så är det klart att då ökar ju risken för konflikter även med i de regionerna såklart. Men i allmänhet så är det naturligtvis, det här är ju kärnan i hur kan man på bästa möjliga sätt, tänk om man skulle kunna dyka ner i varje potentiell konflikt när man ser att ja, nu är det lite starkare just här, och genom ett trollslag gå in, lösa konflikten och sen skulle vi kunna leva i fred på alla ställen på jorden. Det vore ju fantastiskt. Nu är det ju inte riktigt så enkelt, men därför är det viktigt att se då, vad finns det konflikter? Vad finns det för möjlighet att göra någonting åt det? Och jag vet inte om vi ska komma in mer på direkta saker, vad man skulle kunna göra eller om du... Gärna. Ja, nu. Gärna nu. Ja, nu. Nu får inte jag titta på henne, utan nu måste jag titta på er, för jag ska prata rakt in i den här mikrofonen så att ni hör vad jag säger. Ja, inte minst inom EU så finns det faktiskt det är bra samarbete, och det finns mycket bra arbete som är gjort både kring så att säga, conflict prevention, men också krishantering, både civil och mer militär krishantering. Och det också, finns också ganska så väl dokumenterat och nedskrivet hur det här ska gå till. Vi bidrar också till ett europeiskt sån här situation center som dygnet runt försöker hålla någon slags ordning på, eller koll på i alla fall, vad som händer världen över. Men nyckeln då att kunna gå in tidigt, och vad kan man göra? Alltså, vill parterna ha en lösning på konflikten? Och vad är det då som krävs? I många konflikter så känner väl jag att där är inte första hand avsaknad av vilja medlare som är problemet, utan det är ju hur ska du lösa ett problem där så motstående intressen står mot varandra. Och det är ett av de mest långvariga och väldigt tråkiga exemplen är ju ändå Israel-Palestina-konflikten, där när man talar med var och en så är nog ändå de som i någorlunda styrande positioner, de är överens om att de är överens om ungefär samma lösning, och ändå så kan man inte lösa den här konflikten. Alltså man förstår att det är en tvåstatslösning, man förstår att man måste erkänna varandras konsekvens eller existens, och ändå så går det inte att ens sätta sig vid förhandlingsbordet. Och då tror jag att då får man inte ge upp som ska vi säga medlingskandidat. Utan då gäller det att
försöka öka trycket. Men är vi dåliga på att utnyttja den svenska, det svenska varumärket står för ändå i Mellanöstern just då, för en bild av neutralitet, objektivitet, effektivitet. Är vi dåliga på att marknadsföra det? Och nu finnarna får den ena och freds... Ja, jag ser inte det som en skönhetstävling mellan länder som säger oh, jippi, det var det ena eller andra landet som fick chansen. Det finns säkert tillfällen där vi skulle kunna gjort mer och där vi kan göra mer, det är jag säker på. Men vi är inte dåliga på att marknadsföra oss då? Nej, det tror jag inte. Jag ser inte det som en tävling, utan det kan också handla om tillfällen, att du kommer in vid rätt tillfälle och ser en öppning och kan göra detta. Mm. Du ville kommentera tidigare. Jag delar inte riktigt den uppfattningen. Utan, helt överraskande. Nej, det är ju liksom ingen partipolitisk frågeställning egentligen. Utan den här problemställningen har varit över decennier faktiskt. Sverige var en gång i tiden bra aktör inom den här sfären av konflikthantering, krishantering. Och jag är ju delvis stolt av mitt eget partis historia. Men någonstans längs resans gång så har Sverige, även under socialdemokratisk ledning, tappat mark. Och vi har fortsatt tappa mark under er regering. Så att det är liksom inte rakt av en partipolitisk frågeställning på det sättet. Utan det är mer en fråga om vad vi ska göra åt det. För det är inte så att Sverige inte under åren har fått flera olika frågor. Nepal var en sån frågeställning som gick till Sverige först. Jag har diskuterat det med deras överbefälhavare, med deras president. Och Sverige fick frågan innan den gick till Norge. Sri Lanka lika så. Presidenten i Filippinerna skickar frågan till Sverige först vad det gällde att bidra till medlingen vad det gäller Abu Sayyaf-gerillan. Och det fortsätter att komma frågor, informellt förvisso till Sverige, och det sköts på ett diskret sätt, så att det är ingenting som det står annonser om i tidningarna. Men vad är då problemställningen? Ja, till exempel när vi tar upp den här konflikten du nämner i södra Thailand. Ja, delar av gerillaledarskapet bor ju i Göteborg. Och jag menar, man kan börja någonstans om man vill börja ta tag i frågor. Men vad är då problemställningen som jag ser det och som det har varit under en bra tid? Vi saknar resurser och vi saknar administrativa resurser i form av personal och kapacitet på vårt utrikesdepartement och andra. Så när vi får frågeställningar så tittar vi, vi har inte förutsättningar vare sig resursmässigt, kompetensmässigt eller administrativt. Och så har det varit ganska lång tid. Det är inte bara att prata med early warning, utan early action kräver också resurser, att man har en beredskap för det här. Och här kan jag säga att det här är någonting jag har pratat med vår biståndsminister om, och hon gör just nu en översyn över mycket av de pengar som vi kablar ut i andra länder. Vi skickar ungefär ut 200 miljoner till andra länder som sysslar med de här sakerna. Hur ska jag skicka dem till oss då? Ja, jag lobbar delvis för det. Mycket bra. I like that. Vi borde ha en del till Sverige. Precis. Nu tänker